mitt första intryck, det var väldigt så här varm känsla, väldigt välkomnande och hemtrevlig. Det var en stor anledning till att jag faktiskt valde att gå här också. Det kändes som en plats där man kunde vara sig själv och där det fanns rum för alla. Man bildar ett starkt band till alla sina klasskamrater på ett sätt som jag inte har upplevt tidigare. Nej, men ja! Det som fick mig att börja på folkhögskola var att jag ville se hur bra jag kunde bli musikaliskt på ett eller två år. Jag valde den här folkhögskolan för att den har en musikinriktning där man samtidigt kan läsa upp sina ämnen. När jag kom hit så spelade jag bara gitarr, men jag har fått lära mig spela alla möjliga instrument. Jo, men jag tycker verkligen att utbildningen anpassar sig efter mina behov och mina krav och så, liksom alla andra i klassen. Alla har inte samma mål och det är väldigt viktigt. Om 5 år så vill jag ha kommit in på musikhögskola, antingen i Sverige eller på någon musikskola utomlands. Jag tror verkligen att folkhögskolan kommer hjälpa mig med det. Det har jag redan gjort.